Ibland vill man kopiera en pivottabell och bara ha liksom värdena bakom och slippa pivottabellen. Om man markerar en pivottabell så här och väljer kopiera och klistrar in den någon annanstans, då får man ju en dubblett av pivottabellen. Och det kan man ju vilja ha ibland. Det kan vara ganska smart om man vill ha flera olika analyser. Men om jag istället skulle vilja kopiera min pivottabell och klistra in det som värden till exempel, då ser ni att då försvinner oftast formatet på det här sättet. Och hur ska man komma runt det? Ja, ska man kopiera en pivottabell och klistra in det som värden och ändå behålla formatet, så kan man göra, får man göra det i två steg. Först kopierar du, sen väljer du klistra in special. Och där kan du välja format. Sådär, då har du bara klistrat in formatet från pivottabellen. Därefter väljer du direkt bara klistra in som värden. Sådär, nu har du inte en pivottabell här, du har bara en tabell som ser ut som en pivottabell. Så gör man om man vill konvertera en pivottabell till värden och behålla formatet.